Tjena, tjena! Välkommen till Fire Mike Öga Paket. Och idag jag tänkte att vi skulle öppna denna. En låda från Tokyo Treat. Ja, då ska vi se vad den innehåller idag. Jaha, trodde jag. Det hållet då. Det var lättare. Vad har jag fått för någonting idag? En liten grov broschyr i alla fall som kan tala om lite grann vad det kan vara för något. Eller jag ser sånting. Det ser ut som jag får kolla sen vad det kan vara för något. Något småsmuligt panda. Det ser ut som det är två år. Katter vad det kan vara, någon chipsaktigt. Ser ut som en sjögräsliknande grej. Små konstiga chips. Ja, något chipsaktigt det, men de har mycket chips i alla fall. Pinnar. Små underliga kakor i alla fall. Majsgrej utav någon slag. Också något chipsaktigt konstigt. Är Pringles i alla fall. Den kände vi till, men det var någon annan konstig smak. Och en flaska. Lime, körsbär, något konstigt, går tyvärr inte att läsa. Vi får se vad det kan vara sen. Och räkbiffaktigt. Två små påsar. Ja, det är nudlar, det ser jag. Nudelsnacks. En marshmallow snacks. Och KitKat. Persika. Så det var den det. Då ska vi ta och smaka det här sen med. Så det kommer ut på video. Så där. Välkomna till Fire Mickey och Emmas lilla smakning av Tokyo Treat godis. Vi har en sån här liten påse. Krispiga nudelsnack. Krispiga nudelsnacks. Ja, det där ska jag göra. Du gjorde det? Ja. Men det är smått jädra skräp och man kan faktiskt vänta. Använda de här. Man kan ha varmvatten på de här också, stod det. Man kan även äta dem direkt ur påsen. Om man vill. Man kan prova dem med varmt vatten med. Titta du. Unkna och dana. Jag tycker de är lite unkna, så de får bara sju av mig. Men ät du på om du gillar dem. Ja. Ja, vi ses i nästa video. Hej! Tjena på er allihopa. Välkommen till Fire Mickey och Emmas provsmakning av Tokyo Treat godis. Vi har en sån här. Det är Don Don Jackie Cakes med såssmak. Jajamän, då ska vi testa och se hur den smakar. Det verkar vara små bitar i den så att jag får nog försiktig när jag klipper upp den här rackan. Och jag håller här då. Ska jag se. Precis vad jag misstänkte. Ja. Små bitar. Får jag några stycken i min hand. Så där, varsågod. Ska se. Sådana. Konstiga små bitar. Så det är som små fötter eller skor. Ja. Smaka bäver. Nja. Okej. Nja, jag har nog smakat godare. De var inte min favorit i alla fall. En för tio. Jag säger ett av tio, men ja. Det var inte alls.
väck med dem. Ha det bra så länge. Hej hej. Hej på allihopa. Välkomna till Faja, Micke och Emmas provsmak av Tokyo Treat Godis. Och vi har en, vad har vi för någonting? Det är en traditionell japansk pannkaka. Dorayaki. Fylld med choklad. Ja. Ska det vara. En sax till dig, eller? Och kaffe. Ska vi se. Här är två i. Ja, vi kan dela. Och vi ser hur den... Inget till mamma och mamma. Hur? Ska vi se hur det är fram? Ja, det är gott. Jag tror det är fyra stycken så att... Oj. Jag ser. Nej, det är två stycken. Det är ja, en, här tack. Får du. Är det min? Ja. Här ska vi se. En sån mini-pannkaka med chokladfyllning i. Och den är så... Wish, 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 wish. Det är för det. Mm. Den var inte så, du blev lite kaffe till den, hade den varit helt perfekt. Ja. Men den blev, man blev törstig va? Men den var god. Lätt 10 av 10 utav mig. Samma sak, 10 av 10 för att det var. Kanon. Hej på er. Tjena, tjena. Välkomna till Fire Mike Bemmas provsmak av Tokyo Treat Godis. Vi har en, du kan visa den så länge, så ska jag kolla vad den heter. Det är persika smak med karamellmajs, heter denna. Ja, det är den. Så vi får väl öppna och se. Ska jag hålla? Okej. Jag tycker ändå. Det är den. Sådär. Vi ska se om vi kan hålla upp den här. Och ser de ut? Som i. Ja, så rätt roligt faktiskt. Då kan vi öppna påsen lite bättre. Så det är. Inte för man ser mycket. Mm. Men. Jag tar den här lilla. Något. En sån lilla. Det var det. Min nötta. Smaka. Karamell. Det är ju majs. Men persika lite kaffe. Luktar lite persika. Det är majs. Mm. Jag tar ett lilla. Nej, rosa. De är goda faktiskt. Ja. Jag gillar dem. Vänta. Titta annorlunda. De smälter i munnen. Mm. Det är helt okej. Ja. Lätt 10 av 10 för mig i alla fall. Ja. Samtidigt 10 av 10. Då kör vi. Hejdå. Hej på er! Tjena ja, välkomna till Faja, Micke och Emma provsmakar Tokyo Treat Godis. Och har vi en KitKat med persikasmak mellan krispiga rån. Så vi kan se vad hon kan hålla stilla lite ögonblick så vi hinner se den. Till exempel i bild, så snyggt grant där. Okej, vi tar och klipper den här hörnan. Det blir så... Varsågod, en till dig. Och en till mig. Då ska vi se. Da-da-da-da-da-da. Och bara fula någon gång. Hej! En till mig då. Vet inte om man kan säga. Ja, i vilket fall med. De är rosa-aktiga. Om du stänger ner. Okej, och det ska vara persika det här. Det kom inte ut. Mm. Smaka på här, ja. Riktigt. Jag kommer dela min. En bit. Men god smak utav färska. Krämig. Mm. Jag gillar den faktiskt. Helt klart godkänt för mig. Men frågan är vad du tycker. Om du tyckte att han smakar piss och pest eller vad den gör den. Vad sa du? Jag sa 10 utav den här för jag gillar den.
Men gillar du den eller gillar du inte den? Nej, pilla på. Vad säger du? 1 + 9 = 10. 10. Ja, då kör vi på det. Japp. 10 på denna. Ha det gött. Hej hej. Tjena tjena. Välkomna till Faye, Micke och Emmas provsmakning av Tokyo skitgodis. Vi har någonting som heter, vad har vi? Hur ser det ut? Det ska vara japanska kornsmällare heter det. Kryddiga kornkakor. Så vi får öppna och se vad det är för något. Jag tror att det var små. Skitar med. Okej. Okay. Små bitar där med då. Man kan nästan inte se. Jag kan hålla den här. Ja. Hålla här borta någonstans. Så ser de ut. Där uppe. Konstiga. Oh, det ska se hur det ser ut. De är starka. Det är korn, glaserade. Och så då... Men jag är inte god. Ska jag dricka lite vatten? Ja, det är annat. Tack. Ja. Nu är det annorlunda. Det var lite hetta i dem. Men inte så farligt. Men tårar till bäng. Men vad tårar. Så det drog ner. Betyder på dem. Alltså de var rätt goda. Men... 8 av 10. Nej, jag ger dem faktiskt bara 7 för de var för tårar och äta. Man bara. Alltså de goda. Men ha det bra med. Vi ses i nästa video. Hej på er. Tjena tjena, välkomna till Faye, Micke och Emmas provsmakning av Tokyo Treat Goodies. Vi har en... Oj, ska jag tappa den här. En sån här. Och det är så mycket som majsgodis med okonomiyaki-sås ska nu uttalas eller något där. Jag är inte riktigt på japanska så att ni får ha överseende med uttalen. Ja. Vänta, håll. Ska jag hålla eller inte? Nej, håll inte. Ska jag se vad det är, hur den ser ut och den... Åh, oh, jäkla. Är det svampar eller? Eller vad är det? Faktiskt dumma svampar. Eller vad är den? Det är lite sån här mycket svamp. Det är en hel gäng här i den då. Jag kommer äta upp dem hela nästa. Ja. De smälter i munnen. Jag tog 3. Ni kan inte sätta fingrar på smaken. Mm. De är rätt goda. Småkryddiga. Det är 8. Mm. Vad smälter och försvinner. Min pappa är mycket därför. Ja, men de är faktiskt goda. Så att jag ger dem faktiskt också 10/10. Trevligt godis. Checka på. Vi ses i en annan video. Hej hej. Hallå på allihopa. Välkomna till Faye, Micke och Emmas provsmakning av Tokyo Treat Goodies. Vad har vi för någonting gott? En sån här i. Ha, och vi måste dela. Då ska vi se. Det är en majsnacks med smak av fläskkotlett står det. Ja, vi öppnar. Vi får öppna och se. Är det en sån lång, avlång gul sak eller? Ser vi på utan? Det är något som är här i som sitter fast. Tryck ner ifrån. Jag fungerar, nej, men jag tänkte så. Kan så jag. Nu kommer den väl ut, säger jag inte? Ja, jo. Men det kostar den ju, kolla så smidigt. Visa den. Den är stor. Okej. Okay. Ska vi dela eller? Ska jag dela den åt dig? Ja. Men jag vill gärna ha dig denna. Ja. Jag delar. Ja. Inte jag. Kladda. Kladda, kladda. Den. Här har du. Den drar ett den. Jag vill gärna ha min. Den är för en glass. Då ska jag testa de här.
Nej! Du fick en hel. Det var spröd som katten. Mm. Och den är också stark. Mm. Men det där med fläskkotet, ja. Det vet jag inte riktigt, men lite smakigare kanske då, men den var ju inte betydande. Men jag var rätt god ändå att sitta och snaska på. Och rätt kryddig var den. Så att ja, men han får 8 av 10 utav mig i alla fall för den. För den var kryddstark, god stark i smak på det viset. Ja. Ja, och du snaskar på. Nej. Vad kom du fram till? Va? Poäng på denna. Jag tänkte att jag vill inte ha det. Men jag delade det. Det fick 1 av 10. 1? Ja. Och då äter den fortfarande. Nej. Inte. Okej. Okay. Jag såg det där. Gåtegris. Ja, men nu vet ni hur denna var i alla fall, den lite blandade. Ha det bra med. Hej! Hej! Hej och välkomna till Faye, Micke och Emmas provsmakning av Tokyo Treat godis. Det som ni ser här, det ska vara någon legend i Japan som någon persikapojke. Momotaro ska han heta i alla fall. Och det är en minikaka i den här, så vi får kolla och se hur den är. Och vi ska avsluta den legenden eller vad vi ska. Nej, vi slutar ut med drickan. Jag ser, åh jäklar, jag tror jag höll. Jätta, det får jag hålla upp den. Som ni ser, så det är små, små bitar i den här. Ja, kolla min då. Alltså det är fan ingenting. Jo, det var en. Så här små till det. Så ni har inte kollat att det har blivit en legend så små som jag var med. Jag pappade min bokkod och vet som dig. Smaka. Jag kommer äta upp hela. Det är något idag, salt. Idag. Ja. Något salt, bränd smak. Som för man har fått i stekpannan efter man har stekt fläsken, va? Nej. Mm. Nej. Jag... 10 av 10. Okej, jag håller mig på 1 eller 2 max. 10 av 10. Ingenting för mig. Men, nu har ni fått de svaren. Vi ses i nästa video, alla. Hej på er. Hej på er allihopa. Välkomna till Faye, Micke och Emmas provsmakning av Tokyo Treat godis. Och nu har vi en... Jag ser det är en pandarokaka med melonsmak. Jag kan se om vi kan få den till att sluta och bli lysa. Vänta, han lyser. Vi ser om vi kan få den till att låta bli ljus. Där fick vi den snygg. Så ser den ut. Men det speglar sig helt vilt. Ja. Ska jag klippa? Japp. Så får vi se om det är någonting. Det är jag vet, jag håller den uppe. Okej. Ja, det är lugnt. Den här var... Hjälpa den. Vänta. Då är det. Nu ska vi se. Jag tror att den är krossad eller något liknande. Den där kakan. Ja, den är krossad. Den dålig. Den är krossad. Och jag ser så grann. Den är helt krossad där inne. Okej, varsågod. Jag tar den här biten. Du tar den? Som öra. Ja, jag ser du tog hela biten. Det blir lite... Nej, det är några bitar för mig. Du har lite bit. Nej, jag har. Ja. Ja, lite melon. Smaka faktiskt melon. Tack. Men inte så... Ja, vad kan man säga? Mm. Nej. Ja, men du vet så. Men han smakar ju lite melon i alla fall så. Men han bor, ja. Nej,
torr och dom, så att, nej, han får faktiskt bara 8 av 10 av mig. Vad tror du om den? 0. Du tyckte alls om den? Nej, den smakar melon och jag hatar ett melon. Ja. Japp, då kör vi på det. Hej på er allihopa! Hej och välkomna till Fajemicke och Emmas provsmakning av Tokyo Treat Godis. Och vi har en påse med Pikachu och det ska vara i, med choklad. Ja. Det kan bli intressant att se hur den smakar. Ja. Jag ska inte sönder dem bara. Jag kan nästan inte hålla. Oj. Kan jag göra så här? Avlaget. Oj, nej, det är helt allt här av lånasaxen. Det råkade. Så följde den i huvudet. Jag visade hur de såg ut. Såna. Detta ska alltså vara Pikachus. Vänta, det är inte Pikachu. Ännu kände mig ett öre. Så ska det. Men det ska vara i choklad i alla fall. Han smakar nog choklad. Hej, det där skulle jag göra. Ja, men säg då. Den smakar som en choklad. Jag tar inte. Vad smälter i munnen då för skinn? Jättegod. Lätt 10 av 10 för mig i alla fall. Tycker du om dem? Du kör 10 med. Kanon, vi kör på 10 bägge då. Hej på er! Jajamän, välkomna till Fajamicke och Emmas provsmak av Tokyo Treat Godis. Vi har en, vad har vi för någonting idag? Och du backar den lite grann så ser jag också. Lite ny, den sen. Jag läser innan till. Det är en pinna av tysk potatissmak heter den. Eller ska det vara? Och vi får klipp upp till vår saxen. Ja, hos mig. Jag håller lite under det på honom. Då ska vi se vad du har lyckats få fram. Nej, jag ska ta. Dra ut lådan. Hur många såna är det där? Ett helt gäng. Varsågod, ska jag ha en pinne? Jag tar ut den här långa. Jag tar en. Som inte är krossad. Okej. Okay. Ska jag ta en? Det där smakar. Okej, det kan bli kul att se hur tysk potatissmak är. Ja. Kan jag säga som så att de gör ju bättre bilar än vad de gör choklad eller godis. Nej, den gillar jag inte så här, så att 2 får de ta mig på en 10-skala. Noll, jag kommer snart ja. Ja, inte här. Jo, men gör det väl, för då går den viral och allting i bilden. Ta bort den. Räck. Nej. Japp. Men. Ha det bra så länge. Hej då. Hej på er allihopa. Välkomna till Fajemicke och Emmas provsmakning av Tokyo Treat Godis. Och det ni ser i berutan är sura salta potatischips av röd inlagd ingefära. Ja, det är som här. Och jag som hatar ingefära. Det ska bli intressant att se hur denna smakar. Hålla. Okej. Chips, älskar jag. Okej. Jag vill inte klippa sönder hjärtan. Nej. Hade jag tänkt mig. Det är extra mycket hjärtan. Jaja, skit nu är det. Vad riva av den här fejksaken. Kolla hur den ser ut. Vad är det? Okej. De ser faktiskt helt normala ut. Men som luktar för jävligt. För det är ingefära, jag tycker inte om det. Mamma lär tycka om dem antagligen. De har konsistens som vanliga chips här va? Påminner om vanliga saltade. Chips. Vad kom? Typ OLVs lättsaltade chips. I konsistensen, men... Vill du ha det?
det här med... Den har gått sönder lite. Det här med ingefära och... Jag känner inte av så mycket, för de är lite... Jag vet inte om man kan se dem, men de är lite småröda. Ja, min är lite röd som där. Det är det jag äter. Halt om halt har smakat godare. Så de får enbart 7 utav 10 utav mig i alla fall. Och du kör med? 10 av 10. Du kör 10 av 10. Ja, gott folk. Ha det bra med er. Ha det lugnt. Hej hej. Tjena tjena, välkomna till Firemark och Emmas, en liten smakning utav talk and treat godis. Och vi har en, vad har vi för något? En sån. Håll still så hinner se, det är en Pringles. Och vad innehåller den? Jaha, där står bara Raymond smak, ja, okej. Det kan vara på hanken som helst, grönsakerkryddor. Ja, vi får se. Ja, ska jag öppna? Jajamän, öppna den. Jag vet inte om vi kan vrida den här lite grann så vi ser lite grann utav. Nej, det syns inte ändå. Den är fatt på. Fast. Jag kommer inte. Öppna du. Kommer den? Smått. Har du den? Okay. Håller jag. Det ska vi se. Han smakar, han luktar som Pringles. Är det? Han ser ut som Pringles fast. En lite krockskadad är han. Men det är nog tack vare vägen från Japan hit. Mm. Eller Kina var det kommer ifrån. Ja. Söt, sur, konstigt. God. Ja, nej. Det var inte riktigt min favorit det där. Jag är snål, jag ger den bara en 3 får han bara utav mig. 10 av 10. Okej. Smaken är tillbaka, den delad. Ha det bra med. Hello. Hej hej. Tjena, tjena, välkommen till Micke och Emma. Va? Vad? Vad sa du? Jag sa så här. Tjena, tjena, välkommen till Micke och Emma. Om du får lite lugnare så... Okej. Okay. Okay. Det är lugnt att prata ut. Tjena, tjena, välkommen. Ja, vi kör. Hej Sarajan, välkomna till Faja Micke och Emmas provsmakning av Tokyo Treat Goodies. Och jag har en sån här. Där har vi den. Salt och fluffigt risknäckgodis. Ett vad så? Risknäckgodis? Ja. Okej. Okay. Vi tar och saxar upp han. Smälter i munnen visserligen, men nej. Jag ger dem 6 av 10, jag var inte jävla så för djupt i dem. Men, har det gått så länge. Hej då på er. Tjena hela, välkomna till Faja Micke och Emmas provsmakning av Tokyo Treat Goodies. Och det ni ser kommer flygande är en marshmallows. Och någonting där är puddingfyllning står det på den. Så vi får se. Vi kapar armen och ser vad det blir. Hej! Anna, kapar vi i timboken. Kan vi se? Kan jag hålla eller? Nej. Då ska vi se. Den där flaggen är. Hur ser han ut? Typ en sån här man kan dela. Den. Jag tror att det är någonting i den så att... Vänta. Nej, den är mjuk. Vi tar kapar med. Bära. Ena. Ja, jag tar, vänta, ta och kapa den där, ska vi se. Ja, då har du kapat den. Så ser den ut, jag vet inte om du kan se den. Nej, det går knappt att se den, men det är någon gegga under. Ja, det är någonting. Mm. Nu har du puddingfilling. Lätt 10 av 10 i alla fall på den. Jag tycker inte om den. Nej, jag vill gilla den. Och du säger... Det gör det. Det gör det. Kanon, vi kör på det. Ha det bra med allihopa. Hej hej! Tjena! Välkomna till Faja Micke och Emmas provsmakning av... Ja, vad har vi? Tokyo Treat Goodies har vi. Jag tappade bort det. Ah. Och en sån här gullig sak.
Melon, läsk, smak av vaniljglas. Mm, exakt. Melonläsk. Ja, vaniljglas. Ja, men nu får du melonläsk av vaniljglas. Yep. Jupp. Den är, jag vet inte om man ska ruska den eller om. Nej, det verkar inte så. Jag ser. Jävla helvete! Jävla helvete! Du höll på att tappa den på golvet innan ju. Smart huvud. Jag gör så här. Jag hämtar papper istället. Sådär, då ska vi se. Ja, då har du kapat den. Så ser den ut. Jag vet inte om du kan se den. Nej, det går knappt att se den. Men där är nog en... Det är någon gegga under. Ja, det är en gegga. Den är en puddingfilling. Lätt 10 av 10 i alla fall för den. Jag tycker inte om den. Nej, jag blir illa. Och du säger? 10 av 10. Kanon, vi kör på det. Ha det bra med allihopa. Hej hej! Tjena! Välkomna till Fajrike och Emmas provsmakning av, ja vad har vi? Tokyo skitgodis har vi, jag tappade bort det. Ah. Och en sån här gullig sak. Melonläsk smak av vaniljglas. Mm, exakt, melonläsk. Jag hatar vaniljglas. Ja, men nu får du melonläsk av vaniljglas. Yep. Jupp. Den är, jag vet inte om man ska ruska den eller om, men nej, det verkar inte så. Jävla helvete! Jävla helvete! Du höll på att tappa den på golvet innan ju. Smart huvud! Jag gör så här. Jag hämtar papper istället. Helvete! Så där, tillbaka efter det här missöet med sprutande läsk. Och Emma kände inte för att vara med på det sista. Så vi tar och provar det själva. Vad detta kan vara för någonting. Både melon och glass känner man. Men jag kan inte i min vildaste fantasi tänka mig någon gång att betala frivilligt för det här. Ja, det var en annorlunda smak kan man säga, men det gick att dricka och inte mer heller knappt, så att 3 av 10 får det av mig i alla fall. Hej på er! Ha det gött! Hej hej!